fanan ser kanske inte så märkvärdig ut. Men den kan ha varit i centrum av en förfärlig historia som började med ett mord och slutade med 5 avrättningar. Fanan är ett enkelt tygstycke, ofärgad linnelärft. Och på den har någon lokal målare satt kung Karl XII:s monogram och sen namnen på de platser som den kommer ifrån, nämligen Hova Gäld i Vassbo härad. Här är det inget glänsande sidendammast eller guldmåleri, utan det här är någonting som är gjort snabbt för att nöden krävde det. Den var till för ett uppbåd, det är en uppbådsfana. Men vad var det som hände då och varför? Ja, 1710 så var Sverige ungefär halvvägs in i stora nordiska kriget. Det hade gått bra i början. Sverige hade varit framgångsrikt på slagfälten och mängder av troféer hade strömmat in till Stockholm från slagfälten. Men nu var det ett annat läge. Efter slaget vid Poltava så var den svenska armén slagen i spillror och Danmark såg sin chans att återta sina förlorade landsområden. Hösten 1709 gick Danmark så in i Blekinge och Skåne. Och den enda möjligheten för Sverige att försvara sina ganska nya södra gränser, det var att uppbåda folket i Västergötland. De som skulle utföra det här i praktiken var kungens lokala ämbetsmän. Och i Skaraborgs län så var det landshövding Carl Gustaf Sop som skickade ut order till alla borgare, bönder och ståndspersoner att de skulle göra sig klara för avmarsch till Skåne och ta med sig 6 veckors proviant. Den 28 februari 1710 samlades då alla i Binneberg vid tingshuset. Och vi tror att varje pastorat hade med sig en fana. Vi har inte mindre än 15 uppbådsfanor bevarade i Armémuseums samlingar från just Vassbo härad. När landshövdingen kom till Binneberg så ville han inte särskilt varmt mottagen. De beväpnade bönderna var arga och uppretade. De krävde svar på hur det här uppbådet egentligen skulle gå till. De tryckte upp honom mot väggen och hotade honom. Och bönderna hade all rätt att vara arga. De var trötta på allt det som kriget hade kostat dem hittills. Söner och drängar hade skickats ut för att inte komma tillbaka. Antingen var de döda eller satt i rysk fångenskap. Bönderna hade också behövt betala en massa extra skatter och de hade gjort skjutsar för arméns räkning. Nu ville de ha ersättning för detta. Nästa person som blev attackerad av de uppretade bönderna var kronofogden Johan Warenberg. Döda fogden den skälmen, var det någon som skrek. Det var Brynter Larsson i Klia. Han var uppenbart berusad och höll på och viftade med en käpp. Kronofogden blev rädd och gömde sig i ett rum där han låste in sig över natten. Nästa dag försökte häradshövdingen få bönderna att börja marschera mot Skåne och de skulle gå med Mariestads borgerskap. Men nu rycker Bengt Jonsson i Ebbetorp åt sig en fana och skriker: "Den som marscherar med fanan ska dö!" Det var gnistan som tände krutdurken. Och nu börjar en flera timmar lång misshandel av kronofogde Warenberg. Han släpas fram och tillbaka mellan tingshuset och landsvägen. Han får utstå hån och slag. Till slut ligger han död på vägen med 3 hugg genom skallen, ett krossat bakhuvud, flera sticksår i kroppen och ena handen till hälften avhuggen. Det blir ingen marsch till Skåne den här gången och bönderna drar sig hem till sitt. Men det här var naturligtvis inte slutet. Det skulle komma en rättslig efterföljd och 40 personer dömdes till spöstraff eller döden för mordet på kronofogde Warenberg, men också för att de vägrat lyda order.
Och Bengt Jonsson var en av dem som tvingades plikta med livet. Han blev halshuggen, hans kropp delades i flera delar, spikades fast på ett hjul som hängdes upp väl synligt för lokalbefolkningen. Om man tog sig ut som soldat i krig under Stora Nordiska kriget så var det ganska stor risk för att man skulle dö. Men om man vägrade följa fanan så kunde man också dö.